På lördag är Bingolottos stora guldkväll och guldägget är givetvis fullpackat med spel och vinster. Vinn sprillans nya bilar, resor till fotbolls-EM eller extra hemliga lådor. Var med och dela på miljonerna. Det kommer att bli över 400 vinnare på Superchanshjulet och mycket, mycket mer. Glöm inte att dubbellotten dubblar alla vinster. Så var med i vårens största vinstdräng på påskafton. Sitt inte lottlös. Har du hyrt DVD på nätet någon gång? Nej, kan man det? Ja, visst. Du gör så här. Gå in på brafilm.com. Gör en lista över dina favoritfilmer. De tre första, de skickas hem till dig direkt. Så fort du väljer att skicka tillbaka en film, då kommer nästa på listan. Och så vidare, och så vidare. De har tusentals olika titlar. Just nu kan du hyra 10 dagar för bara 49 kronor. Schysst. Helt oslagbart. Vi på Tre tycker inte att det ska kosta något att ringa sina vänner. Därför ringer alla som har Tre varandra för 0 kronor i minuten. Teckna Tre fri start för 99 kronor i månaden så får du nya NEC E313 utan extra kostnad. Kom med dina vänner och börja direkt. Besök närmaste butik eller ring 020 33 33 33. Tre. Succén är tillbaka. Absolute 70s volym 2. 70-talets största hits. Absolute 70s volym 2. Ta dig tillbaka till det glada 70-talet. 42 sköna låtar på en dubbel-CD till enkelpris. Absolute 70s volym 2. Du är säker, du kommer aldrig hinna. Ja, kom igen. Du kommer sitta i porten. Nej, kom igen. Ja, men du kör då. Jag har fixat det. Kom igen. Ja, jag är med. Kom igen. Kör då. Fan, hur gick det? Vilken jävla smäll. Toyota. Saker och ting är inte alls som man tror. Kolla här. Ja, jättesnyggt, det är det verkligen. Men det här, det är kvalitet. Det är... Ja, men du... Tada! Okej, jag ger mig. Stor kökskampanj hos våra återförsäljare. Köp Marbodalkök före 8 april. Hallå! Välkomna in i stugan. Kom! Här ska vi nämligen riva upp hela vägen. Bara riva hela rasket. Och sen så ska jag... Jag ska bygga en klassisk punchveranda. Relaxavdelningen. Alltså, vi talar jacuzzi. Jag tänker med mosaik från golv till tak. Vad tycker du? Är det sant att du träffade Per på en sån här mobilgrej? Dejt, det funkar faktiskt. Visa mig. Enkelt. Du skickar dejt till 72227 och registrerar dig och så söker du. Vad kul med foton också. Det var så jag träffade Per. Han är bara så läcker. Tack så mycket. Anmäl dig nu. Har du vanlig sms-telefon skickar du dig till 72227. Har du VAP-telefon skickar du VAP-date-star till 72227. Smile. Gladiatorerna Energy Hits. Gladiatorerna Energy Hits. 18 tunga gladiatorhits på en CD. Tillgång till ringsignaler, spel och ett kontantkort från Hailboss som bonus med CD:n. Kraftfulla, kaxiga, utmanande gladiatorerna Energy Hits. Är du redo?